Vad heter denna cykeln då? Karin. Ja, nästan. Kajsa Karin. Det är lite som på Lotta på Bråkmakargatan. Karin in Brooklyn heter den. Mm. Ja. Det är lite som Lotta på Bråkmakargatan. Det är din cykel. Nu ska jag pussa dig. Det är lite som Lotta på Bråkmakargatan. Ja. När pappan kommer med cykel. Jaha. Fast nu är det jag som får cykel. Ja. Åh, vad fin. Mm. Det är bara cykelkärran som saknar. Det är så fint att det var blåa fälgar, det har inte jag sett. Vad är det här då? Eller, har du köpt en cykelkärra? Ja. Har du? Ja, skulle jag inte det. Du vill inte köpa det på Blocket. Men vi hittar ju ingen ju. Nej, det har jag inte. Nej, men vi har den så säljer vi den. Kan man göra. Ja. Vad kostar den då? 5 000. Det var bra pris. Vi får ju tänka att vi sparar lite bensinpengar. Och gymkort. Ja, precis. Eftersom vi ska cykla till förskolan. Ja. Till och från förskolan. Så du kommer också cykla på denna? Ja. Jag tror det. Då får du komma ihåg att sänka sadeln tills jag ska cykla. Men det kan väl du fixa. Det är cykelkoj. Jag tänkte på en sak. Har du någon cykelhjälm? Ja. Ja, du har cykelhjälm. Ja. Ja. För det kan man ju behöva. Även om man har en cykelkärra. Det är klart. Mm. Välkommen hem. Tack. Hur känns det? Det känns jättebra. Kommer du ihåg hur man gör? Ja, men det är faktiskt länge sedan jag cyklade. Så att det var lite så vingligt först. Titta Jenis, mamma kan cykla. Hej Jenis. Vad gör du? Kollar du på Kalle Anka? Nej. Jag är lite nyfiken. Men den är ju skitsnygg. Men jag behöver höja sadeln lite. Ja. Och sen så måste jag säga att det här är så himla snyggt. Brooklyn. Och här i kojen kan man ha en hund. En hund. En katt. Idde kan sitta där. Nej, jag skojar. Nu kommer vi få arga kommentarer. Ni är olämpliga föräldrar. Det var jättebra. Jag måste höja salen lite, men sen gick det jättebra. Och så sitter man så som en riktig tant. Det vill jag. Vad sitter jag som där? Som en riktig tant också. Ja. Vad står det på sadeln? Ja, lite New York. Lite True där. Legend, Downtown, Wows, New York. Style. Ankare, solglasögon. Passar dig. Ja, det gör det. Ja, tack så mycket Romin. Här får man skriva in den här skriven. Eller den ska vara så. Den ska vara så. Jaha. Säger jag som jobbar på cykelringen. Ja, tack. Vad var detta? Vad är detta? Det är en rymdkapsel. Är den verkligen för två barn den? Så det är inte en sån singel? Nej, för två. De ska få plats här. Våra små bebisar. Ska man ha, det där plasten nerfälld när man cyklar för att det inte ska blåsa så mycket, eller? Ja. Mm. Var andas de, va? På sidan, eller? Jag har precis packat upp. Ingen aning om någonting. Den ser fin ut. Ja. Den matchar inte cykeln. Men jag tror nog att man kanske kan göra så här. Och så blir det liksom lite så här. Då är det lite nät, så. Ja. Ja.
Nej, men den här ska ju vara mer så här sporty. Liksom. Ja. Kan man göra om den till barnvagn också? Det kan man säkert. Vi kanske säljer Bugaboon och så använder vi den. Ja, man vet. Barnvagn. Ja. Den är inte så snygg att ha som barnvagn, men skitsamma. Nej, men den kan sitta. Affär. Ja, men packa in i bilen då. Mm. Som är så viktigt. Mm, det tycker du är viktigt. Så lätt det är att packa in i bilen. Det ska vara, man ska ha bil. Jag har blivit en sån här bilgubbe. Ja, nu ska du bli en cykelgubbe. Ja. Det passar dig bra. Ska jag försöka. Mm. Du är en sån fin, fin cykel ju. Sen innan. Jag, ja. Mm. Mm. En äkta. En äkta cykel. Det var det. Ja, nu sitter hon och de håller varandra i handen. Mm. Titta vad gott. Jag sa till henne som man kunde hålla handen. Mm. Hej barnen. Nu ska vi åka till förskolan. Mm. Och Ennie ska börja förskolan och Idde följer med mest för att jag ska jobba. Ja. Och du ska ta första inskolningsdagen. Det ska jag göra. Nu är det dags. Ja. Peppig du blev nu. Du var ja. Alls innan på morgonen. Vi kanske borde filma alltid för då blir man på bra med. Och så har jag köpt sådana här nya handskar som, så att det inte ska liksom skava där. Så när man cyklar. Ja, det är sånt här är viktigt. Det är väldigt långt. Ja. Det är lille ytterligare. Ja, och vad har du då? Du har en gul napp. Mm. Och Idde har en röd napp. Mm. Ja. Mm. Och så. Ja. Mm. Rosa sån napp. Gul. Grön har Idde. Precis. Och då ska du ta första dagen här. Jag tar imorgon och sen tar du tredje dagen då. Och sen så ska man ju vinka sen, är det ju tänkt i alla fall. Just det. Så vi får väl se. Ska vi vinka nu då? Ja, det kan vi göra. Jag kan filma när ni. Ja, det kan vi. Hallå mamma! Hej då Ennie, så Idde. Ha det så bra på förskolan. Jag höjde upp sadeln där. Det kanske är lite för hög sadel för dig nu. Om man höjer ner den igen. Man kan höja ner den. Eller ska man sänka den? Det beror lite. Se på så. Ska jag höja ner den? Ja. Det var roligt. Ja, det var roligt. Innovativt språk. Den här grunden är ju inte... Den har ju sett sina bästa dagar om man säger så. Mm. Så är det nu lugnt genom bommarna. Inget övermod. Har du hjälm? Ja, just det. Så. Hej då!